Varmt välkomna till en ny video på kanalen. Idag så tänkte jag dela med mig av 10 bilder som inte är det man tror att det är. Typ synvillor. Jag hoppas att ni kommer gilla dagens video, men vi ska dela ut, eller jag ska dela ut en dagens shoutout som idag går till Melissa Azar. Och innan vi drar igång dagens video vill jag också påminna er om att det pågår en tävling just nu på min Instagram, Valin Lea, och det påbörjas en ny tävling varje vecka. Så gå in och följ mig för att hålla er uppdaterade och ha chansen att vinna lite fina julklappar eller kanske något fint till er själva. Det är typ träningskläder, presentkort, hudvård och så vidare. Men hörni, med det sagt tycker jag att vi kör igång. Jag sitter med datorn i högsta hugg och är redo för att kolla in de här riktigt spännande, förvirrande och sjuka bilderna. När man ser de här bilderna till den första början så tänker man att det är någonting, men det här är det. Så jag tänker att ni ska kommentera nu till varje bild. Ni kan ha liksom kommentarfältet öppet och inte skicka iväg för varje gång, utan kommentera vad ni såg på alla, om ni hade rätt eller trodde att det var det det var. Så jag börjar med att visa den här bilden. Vad tror ni att det här är? Alltså det första jag tänkte när jag såg det här, det var helt klart typ så här en skog, en träd, grenar, rötter, vad som helst, någonting i den stilen. Jag tänkte att det eventuellt kunde vara en tavla med färgerna, med tanke på att det ser lite unreal ut. Vi tar nästa bild, då ser ni vad det helt plötsligt är. Och den sista bilden, det är ju ett öga. Det är blodådrorna. Hur sjukt är inte det här? Det såg verkligen ut som träd. Alltså helt fantastiskt. Det här är, det är otroligt. Där blev vi lurade. Kommentera, trodde ni att det var alltså ett öga på en gång, eller förstod ni direkt att, eller nej, jag menar, förstod ni direkt att det var ett öga, eller vad trodde ni att det var? Trodde ni att det var ett träd? Okej, den här bilden är ganska, alltså det är typ ett önsketänkande. Fast det kanske finns UFO:n, vad vet jag. Men det här är i alla fall en bild som ser ut att, alltså det ser ut som att ett UFO är på gång och ska landa. Bilden är så vacker, alltså så cool, men i själva verket vet ni vad det är. Det är inte ett UFO, jag är ledsen att säga det, men det är en arena. En idrottsarena som, alltså molnen ligger liksom runt och gör illusionen att det är ett UFO. Så att liksom det är bara toppen av arenan, men det är ju liksom, det går ner på marken, men det är bara det att vi inte ser det. Så är det med den saken. Den här grejen är ganska, man ser ju ganska direkt, men jag var ändå tvungen att ta med den för att jag tycker att det blev så coolt. Den här bilden är sjuk. Det ser ut som att det är en vit ödla som klättrar på berget. Alltså visst gör det. Alltså det är det enda jag kan se. Alltså jag kan inte se snö eller annat som har format ihop sig. Det här ser ut som en ödla som klättrar upp mot, alltså en jätteödla upp på bergets topp. Men det är ju själva verket snö. Men det ser så coolt ut eftersom det inte snöar någon annanstans förutom där. Så att det här var verkligen en bra illusion. För att jag tror inte, vi kan ju inte vara säkra på att det inte är snö. Men jag har svårt att tänka mig att det är en riktig ödla. Åh gud, det här är, alltså såhär, när jag kollar på den här bilden, jag var tvungen att kolla flera gånger. Vad ser det här ut som? På riktigt, kommentera nu. Vad är det här? För alltså jag, i mitt huvud ser det ut som så här typ animerat. Det ser typ ut som att vara, ja men små tecknade gubbar som håller på att gå ner efter berget. Men det är det ju inte. Det här är blommor. Det är blommor som sitter fast och är totally real. Det ser ju oäkta ut. Det ser ju animerat ut. Helt galet. En annan sak som är helt galet är den här bilden. Alltså kolla. Vad ser ni när ni tittar på den här bilden? Alltså det enda jag ser, det är betong. Alltså en yta ser jag. Jag ser en yta, det kan vara allt från en träyta till en betongyta. Men en sorts yta. Men det är det inte. Vet ni vad det är? Det här är en bild tagen ovanifrån i New Delhi. I Indien. Så här ser det alltså ut på vissa områden i New Delhi. Alltså det är alltså jätte, väldigt, väldigt, väldigt tätt bebyggt. Nu blir den säkert också tagen väldigt högt uppifrån så att det ser ännu tätare ut. Men det är tätt. Och illusionen om att det är en yta är galen. Den här bilden är ett frågetecken. Alltså vad ser ni här? Ser ni
ett hål i marken. För det var det första jag såg när jag kollade på den här bilden. För alltså, det är typ ett hål i marken. Det ser ut som att någon har grävt sin sista grav, eller på att säga, sin sista, som om man hade flera. Men i själva verket är inte det här ett hål i marken. Vet ni vad det är? Det är en höbal som ligger på gräset. Det sticker liksom upp, men det ger illusionen, alltså skuggningen gör att det ser ut som att det går ner i marken. Hur ballt är inte det här? Man kan verkligen lura ögat och den kunskapen man har inom sig, för att det borde se ut si och så, då är det det och det. Man tror så himla mycket innan man faktiskt vet. Men det är alltså en höbal på gräsplätten. Den här bilden är ju faktiskt ganska cool, men den är ju som sagt också ganska logisk, för att, men alltså det är ganska sjukt ändå. Ja, den här bilden ser ut som att det är ett vattenplan, alltså ett plan som åker under vattnet, ett flygplan under vattnet. Det är ju då inte, utan det här är ju en reflektion, alltså fönstret har reflekterat, alltså på vissa flygplan kan man ju välja vilken färg alltså fönstret ska vara, men här ser det väldigt blått ut, och det ser ut, alltså det ger illusionen som att det är i vattnet, men undrar om du håller på att landa, jag har ingen aning vad som är på marken där, eller att det står still mot liksom ett grönområde, för det är ju definitivt inte uppe i luften, då är det konstiga moln. Alltså den här bilden är typ så obehaglig, fast det är egentligen ingenting obehagligt i det. Men vad ser ni här? Vi ser en kvinna som står uppe på vad? Är det här gränsen till hell? Alltså helvetet där nere, det röda? Jag vet inte, eller jag vet ju. Det är ju inte, men det ser ut som det. Alltså det ser ut som att det är ett hål ner till helvetet, och det är människor som dras ner. Det är de som har varit onda, som ska ner i ugnen och brännas. Nej, gud vad hemskt. Nej, men alltså, det ser ut som att det är bara människor som åker, fast när man tittar närmare, man ser ju inte ett enda ansikte eller en enda arm eller någonting, men hela den här smörjan gör illusionen av att det ser ut som människor. Det här är uppe på en lavatopp. Det här är en, alltså en vulkan. Så det här är liksom smält föremål som har smält sig på det här sättet och gör illusionen att det är människor som är ner till ugnen, eller på väg ner till ugnen. Men det är det inte. Alltså det är en sån otrolig bild, måste jag säga. Det ser fotografiskt ut, och det ser ballt ut, och det ser sjukt ut. Nästa bild här är ett kidnappningsförsök av ett x antal människor. Nej, men det ser i alla fall ut som det. Det ser ut som att det är, ja, en terrorliga som har bundit upp människor med en säck över huvudet, och det är dags för, ja, ta ett sista andetag. Men så är det inte. Alltså det här, det ser ut som att det är gisslan. På riktigt. Det är det enda jag tänkt på. De står mot en vägg. Nu är det din tur nästa. Bam, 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 bam. Men det är ingen gisslan, utan det här är bara en buskage. Buskage som håller på att värmas. Alltså, nej, men grejen är att det ska skydda mot kyla, de här påsarna eller säckarna. Så att de är klädda med den här typen av klädsel. Men otroligt. Det ser verkligen ut som nästa, nästa, nästa. Bam. Vi har kommit till den sista bilden, och den här, jag måste nog ändå säga att den här är extremt förvirrande. Det här ser ut som kassettband uppstaplat på typ en bokhylla, eller liggades i en låda. Det är kassettband. För er som inte känner till kassettband, det var ju då, alltså det måste väl alla känna till. Jag kommer själv ihåg när jag var liten och lyssnade på kassettband, men det finns ju många som är yngre än mig. I alla fall, kassettband är typ som en CD-skiva fast i bandformat. Som en liten, ja, som en VHS, en mini VHS. Och en VHS, det är, vet ni vad en DVD-film är, så vet ni nog vad en VHS är. Det är det som var innan DVD:n. I alla fall, vet ni inte vad det här är, då får ni googla. För att jag kan inte förklara. I alla fall, det ser ut som kassettband. Det ser ut som uppradade kassettband, men det är det inte. Vad är det här då? Kommentera, kommentera, kommentera. Det här är ett gäng med bussar. En bild tagen uppifrån. Och alla de här bussarna är på väg till Mekka. Det är helt galet. Det är i en trafikkö. Det är crowded någonting. Ja, så de är på väg till Mekka. Gäng med bussar i olika färger. Ja, det ser fortfarande ut som kassettband. Alltså det är det enda jag kan se, kassettband. Men de som inte känner till kassettband kanske inte förknippar med det. Så att, ja, vad ser ni? Kommentera. Så där hörni, det var alla mina bilder för idag. De här var förvirrande och, ja,
nästan lite obehagliga, för vissa är såhär, man kan inte riktigt förstå att det är något annat man egentligen ser. Jag hoppas att ni gillade dagens video i alla fall. Glöm inte att tumma upp om ni gillade den och vill ha liknande videos framöver. Tusen, tusen tack för att ni tittade. Och kolla in min Instagram, Valin Lea, för att se om ni kan vara med och tävla om några fina priser. Kanske lite julklappar eller någonting gött till er själva. Kommentera om ni lämnar dagens shoutout och ta hand om er nu innan jul. Ha det bäst och vi ses snart igen med en kommande video. Puss på er, hejdå!